Ciao! Vi går vidare. Nu jobbar vi vidare. Vi ska titta på en triangel. En triangel, det brukar man ju kunna säga, är en halv rektangel. För tänker man på det vita området i jämförelse med det gröna, så är det en halv rektangel av hela den här figuren. Och det ska vi nyttja nu. För då mäter man den här sidan. Och den sidan, den kallar vi för bas. Och sen mäter man den här sidan. Och det kallar vi för H. Och H, det är lika med höjd. Basen, B, multiplicerat med H, höjd, dividerat. Ja, varför ska vi dela? Jo, den här figuren var ju halva rektangeln. Alltså, vi dividerar med 2. Så när vi jobbar med en triangels area, så är det alltså att titta ut, vart har vi basen? Och vart har vi höjden? Och då kan vi räkna ut det här. Och då gäller det att mäta. Och nu kan vi jobba på och nyttja de här kunskaperna och titta om och om igen om man vill det. Så kör vi på. Vi hörs!